Jag måste bara få säga till dig att jag tycker att det är så starkt av dig att men du vet, köra på din grej. Men du har vit Du identifierar dig som svensk. Eller vad är det ni säger sinsemellan? Svenne. Det finns så mycket härligt med, med vithudade svenskar tycker jag. Min frus kompis, hon är ihop med en svensk. Hennes lilla mozzarella som hon brukar presentera honom som. Jävligt, jävligt fin människa om du frågar mig. Så mycket passion och rytmen i blodet liksom. Får inte snacka om temperamentet. Det svenska lynnet det får man passa sig för. Men du Alltså, när jag gick i, i gymnasiet så var det en kille som också var svensk. Jag kan ha varit dansk men alltså, han hade sån vitrosa hud i alla fall. Känner du honom? Eh, Sven, Svensson? Ni, ni är rätt lika faktiskt. Så himla nej, nice att prata med dig men du, jag måste rusa nu. Men du, jag backar dig. Jag vill bara att du ska det. Hej. Har ni kört fast i ert utvecklingsarbete? Den 26 januari 2017 släpper Kommunförbundet Skåne en hurbok i i normkritisk verksamhetsutveckling”. En handbok med Så sant-modellen som stöd.